Jaha, jag har ju funnit någonting som är gemensamt för oss alla här i salen. Det är att vi alla blir äldre. Det är ju intressant. Och det som jag ska prata över är den här punkten 64. Och det handlar om äldre och samarbetspartners inom den sociala ekonomin. Och det här är för de äldre en viktig budgetpost faktiskt. Vad är det som händer när man blir äldre? Jo, brist på rörlighet, kondition, minnesförlust, ensamhet, ångest inför ålderdomen eller oro. Vännerna försvinner, den ena efter den andra. Sorg över minskad rörlighet och andra kroppsliga funktioner. Den ena dagen kan vara den andra lik. Och det är stor skillnad på de äldres villkor. Ett liv som nu när man är ledig kan fyllas av resor och upplevelser när tiden finns. Det ser många fram emot. Och vi har väl alla hört om pensionärerna och deras välfyllda kalendrar. Hur svårt det är att hitta en sammanträdestid eller en tid att träffas med en pensionär. Därför att de är ute på det ena eller andra. Men det finns en annan verklighet. Det finns de som inte har en sådan kalender. Utan när man ser dagarna fortskrider på, i det sån här medicindosett. Torsdag 5 vita och en gul. Fredag 5 vita och en gul. Det är liksom deras kalender i värsta fall. Men det görs ju en hel del inom den här sociala ekonomin. Och som vi från det gemensamma bör stödja och uppmuntra tycker vi. Framförallt SPF har ju visat framfötterna genom att ha en väl utbyggd pensionärsverksamhet. Men med även PRO, församlingarna, guldkanten och andra sammanslutningar. Och då inte minst, och hör och häpna, de politiska organisationerna kan göra en insats. Att ge en möjlighet att delta fullt ut i samhällslivet, för det tror jag är viktigt. Och vi har en sån tur i kommunen att vi har Lilses folkhögskola ligger ju inom kommunens gränser. Där det finns en 75-årig tradition utan syssla med hälsa, idrott och kost och så vidare. De här organisationerna som jag nämnde, de är i stort sett egenfinansierade med sin verksamhet. Men de kan behöva ett stöd för att bland annat få marknadsföra sig för att kunna komma ut vidare, få mer att komma till bland annat. Men någonting som inte är utbyggt i vår kommun som det brister på, det är volontärverksamheten. För den är inte alls utbyggd och den är inte organiserad. Och sen får vi tänka på att speciellt stöd kan behövas patientföreningarna. För de har den dubbla uppgiften. De ska dels försvara sin sjukdom så att säga, behandlingen av dem, men dels också att bevara det friska, och där behöver man stöd i högsta grad. Att lyssna på Elisabeth Dinges brukar vara trevligt ibland, men idag så låter det liksom som i föreningslivet, det där har vi prövat och det gick inte, eller det där vi har redan beslutat och skrivit om det här, så det är redan på gång. Och man kan ju se det på det sättet också. När jag liksom tittar ut över sociala ekonomin på Värmdö med alla dess föreningar vår folkhögskola med sina kunskaper med mera, då blir jag inspirerad och tänker nu vad mycket vi kan göra mer. Men vi ser tydligen framtiden på lite olika sätt, det är där det ligger.